Tjena du! Hej, Jan. Göran. Ja, hej, hej. Lennart Ljung heter jag, ordförande här i föreningen. Och var har du frugan då? Ja. Kommer inte hon också? Jo. Eller, det här är Sven. Min man. Vi ska adoptera. Jaså? Och så ska vi ha en sån där kant. Vård. Och där ska sängen stå. Ni visste väl att jag skulle komma? Men vi har ju fått fel Patrik. Fattar du själv att det inte kommer funka? Vilket då? Vad ska han kalla det då? Pappa och Pippa?